Andra låda hittat. Jag har sökt igenom hela. Yes. Absolut. Röd. Vi är två uppe. Det är två. Yes. Ni har en låda. Vi har hittat en. Ja. Vi har hittat två här uppe. Kolla. Jag tror det. Kolla det hålet en gång till för säkerhets skull. Men jag är ganska säker på att jag kollar ordentligt. Okej, okay, just det. Vi ska fram med den, ja. Så. Rasmus, jag springer in. Så jag kommer in i rummet. Jag slänger in den till mig. Gerard! Lägg in lådan! Lägg in lådan! Jag vet inte om vi har kollat andra våningen helt och hållet. Har vi kollat källaren? Jag går ner och kollar. Jag hade behövt. Rasmus! Är du i liv? Är du i liv? Upprepa. Okej. Är källaren kollad? Vet du något om det? Har vi kollat källaren? Jag vill ta med mig en pers ner källaren. Är du skjuten? Kom bara till källaren när jag går igen sen, Rasmus. Ah.
Jag går ner. Okej. Uppfattar jag rätt? Det var ett nej. Röd. Har vi kollat källan? Nej. Andra vägen, bakvägen och så går vi och skjuter uppifrån. Ja, men frågan är om vi kommer så långt bort. Är någon som har kollat källan? Vi har kollat källan, jag har kollat några där. Okej, det är kollat. Okej. Bakom första planket här. Markerad! En bakom plank. Håll den dörröppningen. Jag vill inte ha in någon där. Håll oss så mycket i skydd som möjligt.
Kerad! Ja, tack. Okej, okay, just det, trappan. Jag håller fram, ta hörnet. Jag sa att ni skulle trycka fram. Jag är utskjuten. Hur fan kan alla i vårt lag bli utskjuten? Jag fattar inte. Jag hade hela andra våningen helt själv stod jag där. Och alla andra utskjutna. Jag fattar ingenting. Och jag stod och snika där inne i rummet. Och så skjuter ut de som står här. Så kommer ingen. Så när jag står och skriker så är det en som har gömt sig. Sånt gör mig. Som inte skulle hända. Jag sätter mig som backning om de skulle komma in så ska de inte få ta den vi har. Titta snabbt, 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 titta snabbt
Kerad. Fan vad kastar mig. Fyf. Markerad sa jag. Lugn. Skjut inte i ryggen då. Kom igen! Upp, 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 upp! Rasmus, boxen! Ja? Ja? Nej, men ta boxen bara! Ja. Kom igen! Gerard! Okay. Kerad. Alltså jag vet inte. Jag tror den tog i halsduken, men jag vet inte. Gerard! Jag är inte död. Jag
Jag vet inte hur jag tänkte. Jag lät bössan vara för att jag skulle springa och planta bomben. Ja? Nere. På den sidan. Men vad fan? Kan du stänga den? Tack. Alltså den gick ju på dig. Bakom, ja just det, du är död. Thank you.
Jag inte vill att gå här uppe, nå bakom dem. Fick inte vi gå upp bakom dem? Gerard! Ja just det, jag ska stanna där. Ja, 10 sekunders handpåläggning. Jag är död. Röd kommer död. Ser ingen. Jo, där. Gerard! Jag är faktiskt redan, jag har redan lämnat lapp. Uppe, uppe. Okay.
fy fan. Friskt jagat. Och så bara går du. Jag blev träffad. Jaha, okej. Ta min bästa. Kärad. Nej. Long gone. Jag bara filmar. Röd. Jag är utskjuten, men bara för skojs skull skulle jag säga hur det gick. Game! Du utskjuter precis när du kom borta. Ja. Men alltså du visade, hela dig syntes. Och de såg dig så in i helvete. Nej, för jag tänkte såhär, det är game. Jag tittade bort och så trodde att det var du som stod och lyste. Jag bara, fan. Nej, men hör du inte några frågor om jag hade en sån lapp? Ja, men jag ska starta.
Ja. Jag har koden. Ja. Koden. Ja, ni glömde att vi skulle stå kvar, så att, vi kommer med på båda. Vi glömde det helt och hållet. Ja. Fan, står det. Höll rygg. Vi har kod. Vi har bakom mig. Den hörs. Du är kodbärare, håll dig bak. Byter, du går dit och hit. Rasmus, min vänstersida. Tumt. Jag tror ni är källaren. Ja, det tror jag med. Det är det jag sa. Har ni kollat alla rum? Kollat alla rum. Yes. Nej, jag är inte där. Ja, men grejen är att jag gick igen där för att jag ska ta det som är runt hörnet här. Okay.
Nej. Gör lågt. Alltså grejen är att den är nästan garanterat i källaren. Rasmus. Skit i här, ner i källaren. Kärad. Ja, jag tror den kom bakifrån faktiskt. Jag fick en på benet. Kärad! Gör ut! Ja, jag har radio. Hör ingenting.
Vad fan är andra gången? Phew.